Hej, är du andfådd? Lite, så det är lagom. Som man ska vara, ja, såklart, jag förstår. Hur är läget? Det är bra. Det är superhärligt att få vara här. Vilken energi ni kommer in och sprider. Det är underbart. Tack. Ja, men det är väl lite det som brukar säga att så här, går man på ett fällengig så ska man liksom gå därifrån och bara känna sig så energifylld och liksom empowered. Typ. Alltså, även om mycket är så... Texterna kan handla om så här jobbiga eller tunga ämnen. Så är det lite så här, okej, vi kan vara arga på världen, men låt oss vara arga tillsammans och göra en förändring och gå ut och sprida kärlek. Typ. Ja, men det är precis det du förmedlar också. Men var får du den energin ifrån där? För att orka liksom att dela mer av allt det där? Ja, alltså för mig är det väl typ så här... Jag har väl alltid haft ett sånt liksom driv på något sätt framåt och känt att det är någonting som liksom brinner i mig på något sätt. Och jag växte upp i en så här, ja, men liten by i Finland och så här... Och typ 2000 pers där. Och det är liksom så här, finns det ingenting att göra om man inte typ spelar fotboll eller hockey eller typ hänger med de coola kidsen och typ tjuvröker bakom byns grill. Och jag tänkte, jag vill starta band liksom. Och sen var ju liksom, och är man annorlunda och sticker ut så blir man ju ofta liksom ganska utsatt i en sån miljö. Så jag tror att det liksom utanförskapet på något sätt också har ytterligare... Liksom stärkt mitt driv och stärkt den här känslan av att så här, det finns en värld där ute och jag ska dit. Och det måste finnas något liksom mer. Ja, men definitivt, det där måste vi prata mer om. Men från början, bara, varför blev det Fällin? För du heter Elin. Mm. Men som artist heter du Fällin. Ja, och Fällin är väl... egentligen är så här typ... börja med liksom att... Så här, ja, men jag har alltid älskat liksom det visuella. Och, liksom så här. Och så min man, då, Fredrik Attal, som är... fotograf, regissör. Han var inte min man då, men vi liksom började jobba ihop och ville så starta någonting som var så här, där det visuella fick ta mycket plats typ. Och så då var det så att han är liksom F-et i Fällin då, eller så här, den hemliga bandmedlemmen. Men det var faktiskt Kelly Cutrone som är så här, amerikansk PR-kvinna som varit med i så juryn i typ amerikanska toppmodell och sånt så här. Typ hon och Fredrik så här, satt och typ drack vin och så här, vi funderade på namn och så bara Ellen, Jellin, Fällin och typ bara fan coolt, Fällin, det är liksom, det låter fett liksom. Det är då de bästa idéerna brukar komma till en. Men du, Elin, punkpop, skulle du själv beskriva din musik så? Ja, det är väl liksom så, ja men liksom, jag älskar ju pop och jag älskar liksom starka melodier och liksom så, och då är det, men jag har alltid liksom, om jag började spela i band när jag var liksom 11 och har, alltså, alltid haft den här, liksom, jag kommer ihåg så här, min första stora inspiration var så här, typ, min pappa visade en så här video på liksom, när Blondie spelade på typ så, i New York. Och jag bara, wow, det här vill jag också vara. Liksom. Och jag gillar den här stökigheten och energin och liksom, känslan. Och sen att det också ofta är inom punken liksom, att texten också får ta plats och att de får liksom, betyda någonting. Och att man kan liksom, stå upp för liksom, så, ja, men, jämställdhet, rättvisa, sådana grejer. Liksom. Uppvuxen i Terjär, finska Österbotten, 2000 invånare. Ja. Hur var det att vara ung Elin där med de här musikdrömmarna? Och ja, inte alltså, som alla andra kanske? Nej, exakt. Det var, jag var redan då klippte mitt hår kort när jag var typ 10-11 kanske. Gick alltid med så här annorlunda kläder, mycket så hitta liksom, typ vintage eller loppis. Liksom, så här. Och så här... Och det är ju inte, det ses ju inte alltid på med så blida ögon liksom, när man är på en sån liten ort och sticker ut. Liksom. Så det var ju väldigt tufft. Liksom, för också, och också ju mer, liksom, ju bättre det gick typ med musiken och sånt, så desto typ värre blev det i skolan. Så att under en period så var jag liksom utfryst. Och liksom, så samtidigt var det ju så här svårt att... Alltså på något sätt var det ju att musiken var en del i orsaken och att man hade liksom en annan klädstil, man var liksom annorlunda, man hade stora drömmar. Men samtidigt var det också det som gav mig kraft, för det gav mig liksom den känslan av att så här, okej, men det här är bara en period i livet och det finns något mer. Det finns folk som jag, det finns liksom folk så här, och det är väl det som kanske är så här, jag fortfarande så genomsyrar min musik väldigt mycket. Att det är liksom den här känslan av revansch och känslan av som den låten... Även om det handlar om liksom en typ ett heartbreak, worst regret, så som jag började skriva då när jag bodde i LA, skrev lite text och sen så gjorde vi liksom, det var en helt annan låt och sen så skrev vi liksom en ny låt då här i Stockholm i studion. Och den handlar ju också om så här ett typ,
Alltså att man går igenom någonting som är jävligt jobbigt, men att det alltid finns någonting där på andra sidan. Liksom. Så jag tror att det är en sån genomgående liksom, tanke i min musik. Att känna lite som jag sa, man går på ett gig och man bara... Ah. Men vad starkt det måste vara att plockat upp en sån låt då. För att du var ju bara 16 år väl, när du kom till... Ja, när jag flyttade till Liva, typ, ja, 17 typ. Hur vågar du ta det steget så? Ja, alltså jag hade ju redan liksom också tagit steget då att flytta. För jag flyttade när jag var 16 till Stockholm. Och sen så till LA när jag var 17. Så att... Jag vet inte. Alltså jag är väldigt så här, och jag har alltid haft så här, liksom, väldigt stöttande föräldrar som har varit så här, kör, du gör det, liksom, följ din dröm. Och så, vilket kanske också ger att man redan när man växer upp får en trygghet att känna att så här, jag klarar det här. Liksom. Och sen är det som jag sa, det är någonting som bara brinner i mig. Liksom. Det är en passion som bara så här, jag vill ut dit och upptäcka världen. Men känner du att du äntligen hamnade på rätt plats då, då? Med alla de där tankarna och känslorna från lilla Terjärv? Ja, nej, men jag tycker ju det. Alltså, direkt när jag kom liksom till Stockholm och man bara också så här känner att så här, ja, men det, man fick ett annat sammanhang och man fick träffa... Liksom, och nu har jag liksom fantastiska vänner som inspirerar och som jag tycker väldigt mycket om. Och det är liksom en väldigt... Så här, ja, men det finns ju också typ i en större stad, så det är klart det kan... förekommer liksom mobbing och sånt också, men då finns det ju ändå att man kanske kan söka sig till andra personer, man är inte lika fast som man är på en liten ort liksom. Men nu, Elin, det här är ju verkligen musik och artisteri som behövs. Du brinner för HBTQI-frågor. Vad är drömmen nu då? Vad ser du framför dig? Alltså drömmen är ju att om man tänker musikdrömmen, så är det ju liksom att så här, få åka ut och ta musiken utomlands, få åka ut i liksom Europa och sen kanske USA och liksom att bara få stå på en, liksom, ja, en stor festival eller en stor arena och skulle få höra liksom, folk så bara sjunga de texterna och de låtarna man skrivit. Det hade ju varit helt fantastiskt. Det hade ju varit så här, man får gå sig när man tänker. Men det är väl inte, handlar väl inte om, utan när? Du har en enorm ja, plattform. Du har skrivit musik med Adam Lambert till exempel. Ja, exakt. Jag har jobbat så här mycket som låtskrivare också under liksom när jag var i LA. Och, ja, men, exakt som sa, bland annat skrivit för Adam Lambert. Och sen så här, liksom, ja, men, jobbat som turnerande musiker och så här, spelat med Agnes, Icona Pop och Thunder Mother och liksom, olika så här. Bara dra hem alla de där trådarna nu, Elin. Mycket, mycket bra. Vi är så glada att ha dig här. Ja. Aktuell med nytt album. Ja. Och om en liten stund ska vi få höra ännu en låt. Ja, det ska vi få därifrån. Heroes and Villains. Heroes and Villains. Ah. Jättekul att ha det här. Fint, då ses vi igen om en liten stund. Ja. Tack!